Nu är vi ju i Nisses verkstad. Det är bara en skön känsla att komma hit och se lokalerna och liksom där grejerna tillverkas och se hur du jobbar. Nisse är ju möbelsnickare, så han har ju stenkoll på det här med träd och material och hur grejerna ska byggas och förändras. Det är ju där mina kunskaper då kommer in. Hur jag då syr ihop så jag får hela den här konstruktionen att fungera. Håkan kommer med sina kunskaper, jag kommer med alla mina kunskaper, så syr man ihop det till någonting väldigt bra. Och det började 2016, började diskussionerna kring utformningen på det här köket. Men så vi behövde ju träffas och snacka lite om att hur skulle vi bygga det här köket? Jag vet, jag var här uppe några gånger när du började producera det här. Och det var ju häftigt att se hur du kapade isär och limmade ihop och sammanfogade. Och... Herre min Gud, var det månen lyser. Se vilken glans utöver land och stad. Jag kommer ihåg glädjen när du levererade den där bänkskivan. Det är i alla fall 20 meter den platsen där vi jobbar. Så det går inte att åka och kontrollmäta någonting. Nej, utan... det måste vara rätt när man kommer. Så och det var ju den millimeterprecisionen när ni la ner bänkskivan och liksom spisen bara, den bara stod. Ja, det var... Och så den här marmorväggen. Det var... Ja, det var bland det hårdaste jag har borrat i på länge. Det var ju bara tvärstopp. Nej. Passa lite med den här. Jävla skit! Vad hände? Vår fan gick av. Okej. Har du några reserv? Och sen hade vi det här med fläktkåpan. De gjorde ju en masonitmodell och sen så ville de bara ha en fläktkåpa med belysning i. Det var väl i stort sett det handlade om. Jag tänkte bara, hur fan ska det här gå alltså? Ja. Och det är ingen som har varit och kollat exakt på vad de har gjort på verkstaden, utan det är bara, vi har hört att ja, men nu är fläktkåpan på gång, den är på lack, de har bockat, de har fixat och så kommer de där helt plötsligt. Hampus hade valt lamporna, de här små spottarna, skylten monterar belysningen. Och ja, rätt vad det är så passar allting. Allting är bara på plats. Vi hittade ju en smed, Hjelmgrens i Norrköping. De var ju fantastiska. Vad heter de? Jonas och Filip? Och sen bara den här köksbänken också. Jag trodde ju att det skulle vara en vanlig disco kanske. Men det är den största disco jag har sett i mitt liv. För den där är full med vatten. Det är ju par hundra kilo kan jag tänka mig. Ja, det var ju matlagning som var i centrum. Ja. Det var matlagning, en stor spis, en ordentlig fläkt. Kunden var ju jättenöjd. Jag var ju till och med på invigningen. Och det var ju helt fantastiskt. Vi var ju, jag vet inte hur många vi var, men 35-40 pers i det här rummet runt den här köksön. Och vi hade ju en sångare där som var där och sjöng och spelade lite. Och det var jättetrevligt. Och alla tyckte att, alltså vi fick ju så gott om plats där. Och alla var mäkta imponerade. Det var ingen som har sett sådant liknande. Nej, jag tror jag har nog aldrig stött på ett sånt här projekt. Kunden liksom bara så här. Ja! Och det är roligt. Det är liksom, då blir man varm i hjärtat. Jag tror att de tycker att det här vart precis som den idén de hade. Det är nog det häftigaste köksprojektet jag någonsin har varit med om. Mm.